Då så ska jag ge lösningsförslag från matte 2b. Uppgift, första uppgiften är 41:17. A. Och då står det så här. 250 slumpmässigt utvalda personer fick frågan. Tycker du att stadens centrum ska vara bilfritt? 200 personer svarade. Ja 85, nej 70 och vet ej 45. Och då ska vi se hur stort var bortfallet svarar i procent. Då skriver jag först upp, vad får jag veta här? Jo, 250 tillfrågades. 200 svarade. Och bortfallet. Hur räknar jag ut ett bortfall? För du ser ju här, det är ju liksom inte, alla svarar ju inte som blev tillfrågade. Bortfall, ja de frågar ju om procent och då vet du att det är antingen delen delat på det hela eller skillnaden delat på det från början. Det gick vi igenom i matte 1b, annars får du gärna kolla på de genomgångarna på min hemsida. Men i detta fallet så är det ju alltså en skillnad vi ska räkna ut här nu. Och då är det skillnad delat på alla tillfrågade. Det vill säga alla det från början. Skillnaden är delat på det från början. Och skillnaden är ju då hur många är det som däremellan som inte svarade. Delat på det från början är det ju 250 tillfrågade ju. Och detta får vi till 50 delat på 250. Och det är ju, kan vi förkorta det till en femtedel. Och det här är 0,20. Och 0,20 vet du är 20% ju. Så bortfallet är 20% i det här fallet. B. Då så undrar de hur stor procentuell andel av alla tillfrågade svarade ja. Ja. Hur många är tillfrågade? Jo, 250 är tillfrågade. Och hur många svarar ja? Jo, det är 85 ja. Det är jättebra att skriva ner detta. Och nu så frågar de om procenten och då vet du att det är delen delat på det hela eller skillnaden delat på det från början. Nu är det ju ingen skillnad här utan de undrar hur många procent är det som har svarat ja här. Då är det delen delat på det hela. Delen är ju 85, det är det de frågar om. Och de hela är alla tillfrågade. 85 delat på 250 och det är 0,34 som är 34%. Du flyttar decimaltecknet 2 steg åt höger så får du procenten. C. Hur stor procentuell andel av de som svarade ja? Ser du skillnaden? Nu är det alltså de som svarade. Och det är 200 stycken som svarar, inte 250 nu. Och jag är fortfarande 85. Så det är den skillnaden som finns i den här uppgiften. Och ja, procent igen. Du vet att det är delen delat på det hela. Det vill säga 85 delat på 200 nu istället. För nu är det ju bara de som svarar på frågan som ska räknas ut. Och 85 delat på 200, slår man in det på mina räknar så får vi det till 0,425. Och det är procenten, 2 steg åt höger så får du procenten. 42,5. Nästa uppgift, 41:18. A, lyder så här. Vid en väljarundersökning tillfrågades 1000 personer. Ett parti fick 5% av rösterna. Då skriver vi ner vad vi får veta. 1000 personer. Så får vi 5% också där. Röster på ett parti. Hur många i urvalet röstade på partiet? Ja, här har vi återigen procentavsnittet. Nu får du procenten här. Vad gör man då? Jo, när du får procenten så gör du om det till decimalform. 0,05. Och så tar vi
decimalformen gånger antal personer. Så 0,05 gånger 1000 så får vi hur många personer som röstade på detta parti. Och detta blir 50 stycken personer. Skriver B här nu. Då frågar de vilken procentandel hade partiet fått om ytterligare en person i urvalet hade röstat på partiet. Ja, vi vet ju nu att det är 50 stycken som röstar på partiet. En person till. Då blir det ju 51 personer som vi ska kolla på. Och så är det procenten som de är ute efter. Då är det här är ju delen. Och det hela är ju 1000. Och så ska vi ta delen delat på det hela för att få procenten. Det är ingen ökning eller sänkning här, utan här vill vi bara veta hur många procent 51 av 1000 är. Och det där blir 0,051. Två steg åt höger så får du procenten och då blir det 5,1%. Så det är mycket procent här, och har du glömt det, kolla gärna då på mina genomgångar på procent på matte 1B. Men lycka till!